Men roliga, de är spökar lite de här bilarna. Den har mycket hyss för sig den där. Jaså? Ja. Bilen är tillverkad i ett exemplar. Jag får gåshud här. Konstiga ljud som inga andra bilar har. Nu måste jag ju få skratta i alla fall. Och det är det mest ultimata som någonsin har byggts när det gäller muskelbilar från en fabrik. Ja, alltså de där lamporna, man väntar ju bara på att de ska börja blinka. Ja. Svensksåld 1969, Macketta, 7000 mil. Jag ljuger inte när jag säger att det är folk som har varit här och gått bort. Ja, vi ska ta och hälsa på en kille som heter Kjelle som håller till i Knivsta, som jag har pratat med många gånger. Han är en Buick-samlare utav rang, kan man säga. Och jag vet att han har mycket fina bilar. Så han ska vi hälsa på nu. Häng med! Jag vet att han ska ha en hel del bilar ute i trädgården. Tjenare! Tjena, jag satt där borta på släpvagnen. Jag tyckte jag hörde en folkvagn bubbla förbi. Jag hade ingen aning att ni åkte med. Ja. Men det snackar ju om Buggrund. Nu är vi här. Ja. Ja men tjenare. Ja men tjena, vi har pratat i många år men har aldrig träffats. Nej men visst, jättekul att vara här. Ja. Jaha. Ja du, Så kan man säga. vilken lekpark. Ja. Var ska vi börja någonstans? Ja, det beror på hur lång tid har vi. Ja men alltså vi har ingen brådska. Nej. Hur länge har du hållit på med det här? 50 år. Vad var första objektet som du drog på dig? Allra första var nog Oplar faktiskt. Jaha. Men vi har en grej står här på gården som är lite unik. Som är min första Amerika-grej. Du har kvar din första jänkare alltså? Nej, det har jag inte. Men den första som var inblandad i mitt liv. Aha. Du vet, 1966 när jag var 8 år. Jag är född i Mariehamn på Åland. Aha, okej. Och där satt i sandlådan och lekte med mina bilar. Såklart. Och en redare åkte förbi oss varenda dag med en Buick Electra 66. Och den där bilen har ju figurerat i min hjärna hela livet. Jag har sökt den med jämna mellanrum. När jag växte upp och började jobba, då jobbade jag på en träskofabrik. En förman som jobbade där ägde just den bilen. Ja. Så då fick jag åka några gånger med den där in till stan och så där var rätt så roligt. Sen växte man ju upp och livet gick vidare och pang poff. Bilen försvann från Åland och sen har man inte tänkt så mycket på det där. Däremot har jag ju försökt att hitta den med 10 års mellanrum ungefär. Ja. Aldrig lyckas. Av en händelse så var det en bekant till mig som la ut en bild på Facebooken utav just den här bilen med åländska plåtar. I Finland. Du kommer ihåg numret på den? Oh ja. Men vilket fall som helst, han lyckades få fatt i den här bilen. Okej. I delar, molekyler. Låg utspritt på 6-7 olika ställen, bakgårdar och... Jag lyckades få tag på ägaren till bilen och berätta den här min historia. Vi gjorde affär på telefon. Han skulle samla ihop det han hittade av bilen. Så vi åkte och hämtade den och den står här mitt på gården nu. Det är den här stackaren. Och det roliga med den är att den var vit med svart tak. Okej. Jag såg ju bilen spritt ny. Ja, Så jag har alltid letat efter en vit bil med svart tak. såklart. Och sen då när jag fick bilder på den här och fick bilder på lite VIN-nummer och bodyplates och alltihopa det här. Så såg jag, men för helvete, det är fel bil, den här är ju svart. Det stod svart på plåt? Alltså, Ja, det var, jaha. färgkoden var svart. Ja, okej.
Och då rasade livet där. Vad fan, fel bil efter alla dessa år. Jaha. Men så fick jag fatt i han som jobbar på den här fabriken på Åland. Och berättade för honom att tyvärr, det är fel bil. Han visste om att jag letade den där. Men så sa han, ja vet du fan, sa han. Jag undrar om att den var svart från början, men att de lackade den vit när den var ny, sa han. Rätt bil. Rätt bil. Rätt bil. Och en sak som är ännu sjukare. Jag har alltid sagt att det är en 4-dörrars hardtop. Okej. Den här bilen har VIN-nummer från en 4-dörrars hardtop. Bodyplaten är en 4-dörrars sedan. Inga plåtar är bytta. Det är originalplåtar alltihopa på bilen. För jag har nämligen en kopia på original registreringspapper från 1966. Men och den där som står där, den köpte jag för, ja, det var snart för 20 år sedan. Som ett surrogat. Skulle ha den istället för den där. Den här tog jag för givet att den var borta. Ja, okej. Ja. Så det där... Då gick du på vit såklart. Japp, Ja. naturligtvis. Ja. Den kommer att fortfarande vara min Ålandsbil. Den där ska upp på en piedestal här på gården. Men så kan det bli i den här världen. Det är ju så. Och ibland är det ju bara känslan att huvudsaken, jag har den. Ja. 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 Så är man ju liksom tillfreds. Jag har ett mål kvar nu och det kommer antagligen att ske inom några veckor. Sen är jag klar. Sen har jag allt jag vill ha. Är det att du ska försöka övertala mig att sälja min 59? Nej, det är 2. Det är den också. Oh! Den ligger här i bak hela tiden. Här ligger och skvalpar. Ja. Jajamän. Så det ska vi nog lösa. Men det är en till, förutom den då. Just det. Den här lastbilen som står där. När jag tog körkort, då hade alltså den här trafikskolan i Mariehamn, de hade en sån där som övningsbil. Okej. Men då precis när jag skulle ta körkort 1976, då hade de precis fått en liten Fiat Scania. Och då fick jag köra med den. Jag fick aldrig köra med den där skivan. Dessutom som den här firman då, eller bilskolan, den var mitt på vägen mellan mitt hem och skolan. Så jag gick förbi den där jävla lastbilen varenda dag, flera gånger. Såklart. Och så, ja, det var lite irriterande. Men fick jag köpa den istället. Den där är fullt körduglig, den är besiktad och alltihopa. Ser ju ut att vara jävla gott skick liksom. Den är det. Det är lite svalare här inne. Här får man ha dörrarna stängda. Ah. Sådär ja. Den här löfte vi faktiskt i motorn igår. Motor och låda. Så den ska väl ihop någon gång. Idag eller imorgon. Här är också en väldigt ovanlig bil. Också enda i Sverige. Enda i Sverige? Ja, det är ingen som vet att de här finns ens. Det är en Wildcat Grand Sport. Buick har ju alltid hållit på att labba. Ja. Fixa och greja. Och även 66. Så gjorde de 21 bilar med Super Wildcat motor. Dubbla fyrportare. Då börjar det bli intressant. Då börjar det bli intressant. Ja, Den här är det lite klös i. det är det. Och Vad är det för kusar? 360, vad fan säger de? Jag börjar bli så snurrig så jag kommer inte ihåg alla hästkrafter. Vet du vad? Fan, det har ju alla sorter. Alltså den är rolig och den är ju i princip fullutrustad förutom AC. Vad har du fått tag i den här? USA. Från Los Angeles. Också i molekyler och totalobjekt. Men man tokjagar allt som måste till. 342 diffaxel och heavy duty suspension, alltihopa det där. Den här är inte så där slaskig efter vägen alltså? Nej. Nej. Den är rapp som helvete och med den storleken, det är nästan sjukt. Och där har du en liten herrgårdsvagn. En nätt liten 58. En liten shoppingbil. En liten shoppingbil. Ja. Den har jag också gått att spara på i 25 år tror jag.
Okej. Är alltså en herrgårdsvagn och vad heter de då? Caballero heter den här som är värstingen då. Okej. Men i grund och botten så kan man säga att det är En Century Caballero heter den. en Century Caballero. Men är den liksom limited utrustad om man jämför? Alltså den, Liksom när du säger det lyxvarianten. ja, utav herrgårdsvagn är det ju. Ja, ja. Det fanns ju även en vanlig herrgårdsvagn och så fanns det även en hardtop sneak-modell. Okej. Som är byggd på specialen då, men den här är ju gjord på Centuryn som är den tidens muskelbil. Okej, just det. Så den här har ju fyrport och dubbla avgassystem och lite sådana där grejer då. Mm. Och sen är det ju så fräsigt när de har Ja. HT och herrgårdsvagn. Alltså det är ju... Om man nu ska säga att det finns något fel på en Buick 59 så är det ju att de inte hade hardtop herrgårdsvagn. Fullkomligt, håller fullkomligt med. Jag har varit på väg att bygga en, ska jag tala om för det. Men nu har jag en polare som håller på att bygga en sån. Alltså, Dessutom av en 225. men du var lite före din tid då för 25 år sedan och liksom skaffade HGV. För det kan man säga har ju verkligen smäller ju högt nu. Jo. Men då var de ju snudd på kanske fortfarande donatorbilar åt vanliga. Ja. Hon har stått här och ruvat i ett bra många år nu. Nu var det ut någon gång emellanåt bara och fått känna på solen. Men de ser ju ut att ha sällskap här i garaget. Ja. Hon har varit med alla år. Hon åker ingenstans. Han däremot, han åker nog ut och tycker det är inte lika roligt. Den här tavlan, den är, skulle jag tro, från 95. Då hade jag haft så där mycket bilar. Nu är det nog en bra bit över 100 tror jag. Det värsta är att de flesta är kvar. Jag får inte skratta. Nej, jag ska vara tyst. Nu skärper vi oss. Här är det nog lite varmt. Men man måste få le. Även om kameran inte ser det. Jag får gåshud här nästan. Ja. Ja. Alltså den här är så frän. Ja, men alltså oj. Liksom snackar vi om de här långa, fina, utdragna, raka linjerna som jag gillar. Alltså då är ju det här, ja det går ju inte att bli bättre. Och längre än så här kan de inte bli. Jag tänkte just fråga, hur lång är den? 6,30. Roliga är, vi har 6 stycken Buick 59. Buick tillverkar ju bara 3 olika längder som du vet. Ja. Vi har 5 olika längder. Det kommer att komma en till sen som du också lite nackhårsvarning på. Alltså vilken långdörr. Det är ju helt otroligt. Ja, den här bilen är byggd i bara ett exemplar. Okej. Vet du någonting om beställaren? Nej, det vet jag inte. För de byggde, det är en liten fabrik som heter Komet. Oh. Och de byggde egentligen bara Cheva och Plymouth och Oldsmobil. Okej. 59 var sista året fabriken fanns kvar. För sen såldes märket Komet till Ford. Jag tänkte ju liksom Mercury. jag tänkte ju på Ford och Ja. Mercury Ja. när du sa Komet. Och, men det här sista året, 59, så byggdes det 2 stycken Buick. Och de båda står här. Det här är den ena utav dem. Det är ju klart, det är som jag brukar säga att det är nästan alla samlare som man besöker. Varför ska man ha en av någonting när man kan ha 2? Nej, det finns ingen anledning. Tyvärr så hade någon redan börjat bygga om den här. Ja, okej. Så de här kistgrejerna var ju borta va. Just det.
Och jag vill ju åka, jag har ju familj med 3 småbarn idag. Mm. Och de ska med när vi åker, vi är sådana, vi gör allting tillsammans. Mm. Och då ska de naturligtvis kunna åka med den här. Såklart. För den här kommer ut på vägen snart. Roliga att den är byggd på en 2-dörrars. Du ser vilken framdörr. Ja, men jag tänkte liksom redan när jag såg bakdörren att det ser ut som en framdörr som man har tagit. Men ja, 2 framdörrar på rad. Mm. De flesta likbilarna har ju andra vindrutor. Okej, så att de har inte använt originalrutor då? Nej, men på den här har de använt herrgårdsvagnruta, vanlig herrgårdsvagn. Okej. Och den är spräckt, den som är under originalet som sitter i bilen då, så, men nu går det att det går på tag på en sån där. Så den här fick jag utav en kille bara för att prova. Mm. Mm. Och den kommer från en herrgårdsvagn. Och det vart ju, underlättar ju väldigt mycket. De här har varit undangömda, ingen har känt till de här bilarna. Det är samlare i USA som har haft de här undangömda i, jag vet inte hur många år, över 20 år. Och vi tar lite mer av storyn när vi kommer till den andra sen. Men jag fick sån jävla bra connection med den där samlaren så det slutade med att båda 2 hamnade här. Det var ju fantastiskt. Lyckosamt. Amerikanerna är lite småirriterade, en del utav dem kan jag säga. Här står det ju Komet. Ja, tyvärr så är det faktiskt Mercury-märken. Man ser avtryckarna under här. De har jag låtit vara kvar. Ja, just det. Så den dagen jag hittar någon som är duktig med 3D-skrivan så får de göra nya original. Men de är så fula. Så egentligen vill jag inte ha dem. Det ser ut som en 5-åring har gjort dem. Alltså det är riktigt enkla och simpla. Men de är så konstigt byggda också. Vet du. De har liksom inte... Det har verkligen varit banka få ihop det så att det funkar. Fint på utsidan, insidan inte så noga. Är man ändå död så är man ju död. Ja visst, det ska ju bara vara fint i kortegen liksom. Fint för de som finns kvar och tittar på. Ja. Så den här har jag tingat plats i. Jag tänkte säga får jag åka med, men jag ska vänta lite. Det enda som om man ska säga stör mig då, det är att den inte är svart. Jag tror att den kommer att bli det faktiskt. För det där är inte originalfärgen. Nej, för Den det har känns varit... ju som att man vill ha en bil svart. Den där har varit mörkblå och grå upp till. Solida färger, inte metallic eller någonting va? Okej. Ja, det är så tråkigt så det finns inte. Så det kommer det aldrig att bli. Antingen får den vara som den är eller så blir den blanksvart. Kör. Ja, den här som ser ut som vilken liten glitterbil som helst från 70-talet är faktiskt en av 131 byggda äkta Stage 1-bilar. 69 GS 400 Stage 1 Cab. Och den som står bredvid är också en äkta GS 455 byggd i 147 exemplar. Blir man sur om man får höra att GS står för gubbsport? Skiter väl jag i. Jag är ju gubbe. Och de här är också lite roliga. Den här jag köpte ifrån Denver faktiskt. Kanadabil? Nej, Nej, Colorado. Ja. En enägarbil. Den var så jävla äckligt vidrig så jag ville inte ens sitta i den med de här kläderna. Men nu har jag bytt ut så att det är ny inredning och alltihopa i den och bytt ut halva bilen. Så nu den är ju körklar och alltihopa nu. Likaså den här då har jag köpt också i molekyler. Äkta GS 455 såklart. Det finns inga kloner och sånt skit på det här stället. Bara äkta vara alltihopa. Till och med den där som hänger där uppe är en GS 455. Svensksåld. Den hamnar på långvården kan man säga. Jag ser att det står en kölapp på den. Ja. Och den var så satans slut en bil bara kan bli när vi hämtar den där.
Ett tak hade rasat ner på den. De hade blästrat hål i taket på den i en renovering. De här rutorna var utslagna. Man tror att det är en 61. Glöm det. Hela fronten är helt unik. Skärmarna är kortare. Motorhuven är kortare. Den var ju helt bombad. Jag fick ju med en 61 huv och skärm. Så mycket längre. Det sitter delete för radion och chaufför på en sån här, de skulle inte ha någon lyx. Satt nästan aldrig radio i de här. De blästrade hål i den redan på 80-talet. Så gjorde de som en stor jävla plexiruta i taket på den. Du vet, på den tiden en sån här var inte värd ett skit. Nej, såklart. Och så har den varit alla år och den är rutan sönderslagen. Och vi tog ut den här för 2 år sedan och gjorde Halloween här i trädgården. Och lite bilder på det. Det hänger ju massa gubbar här och det är lampor och grejer. Skithäftigt. Men jag ville ha den här stå ute. Den är fin. Fast det är en Cadillac. Här har jag också gömt en ganska rolig bil. Fast egentligen gillar jag inte de här gamla. 57 Roadmaster 75. Det lät ju som ett hopkok också på något sätt. Nej då. Nej då. Den är ju ett steg häftigare än en Roadmaster. Som var top of the line då. Mm. Så det här är 225an liksom? Ja. Ja, typ. Ja. Den har standard elhissar och elsäten och hela instrumentbrädan är kromad på den och ja, den är döhäftig. Men gubbil. Gubbil. Här har vi lite gubbilar kan jag säga. Här bakom. De är inte alls min typ av bilar egentligen. Men här är ju den här Riviera GS:en då. Mm. Som jag ville ha bara för att det var en GS naturligtvis. Så den har jag också gjort i ordning. Så den är... Fan öppnar man den här? Så kanske. Så nu är den fullt körbar också. Den köpte jag med skjuten motor. Men... Ja, det är fel luft. Det ska vara en stor kromad fin sak på den här också. Så den var lite rolig så sätt då, bara för att det var en GS. Det här känns Oldsmobil. Ja, fast det här är mycket, mycket exklusivare. Det här går med el. Olds går ju med vakuum. Mm. Mm. Det tar ju en vecka att få på lyserna på en sån. Om du får på dem överhuvudtaget. Det här går med en elmotor. Så viker de ner sig över grillen här. Tönteri. Ja, men det är lite fräsigt alltså. Lite fränt är det. Det Jäkligt. Jag har ju... Man växer ju in i bilarna också. Ja, men så är det ju. Alltså ju längre man har någonting som man var lite tveksam till i början, liksom på en gång börjar ju någon form av övertalningsförsök. Ja. En Riviera har aldrig tilltalat mig. Det är lite fjollbilar har det varit. Riktiga vita handskar, gubbbilar. Men kolla på, nu ser man inte, men fy fan vad fina former den har den bilen. Jag är ju förtjust i de här boattailarna. Muskelbilar är inte riktigt min kategori, men en boattail eller en Mercury Cougar 67-68 och sånt där. Liksom. Det tycker jag är... Jag gillar boattailen lite grann, men ställer du den bredvid den här och ser den snett bakifrån, då ser man verkligen hur vacker den där är. Boattailen är ju bara vulgär egentligen. Ja, jo, men det är en större Corvette. Ja. Och de här gjordes i samma fabrik som Toronadon. Karosserna. Okej. Mm. De är inte gjorda på huvudfabrikerna. Och jag har bilder på den här stora fabriken där de här karosserna står vid varandra, flera hundra blandat. Olds och Riviera. Ändå det här är en helt annan bil. Den här är ju bakhjulsdrift. Jag tänkte säga det, för visst var Tornadon framhjulsdriven? Ja, en helt annan bil. Men karosserna bakdelen av karosserna är taket kan vi säga. Det är samma. Lite oldsigt. Mm.
Den här är mycket snyggare. Allting är snyggare på den där. Tornadon är inte riktigt min grej. Jag vet inte, det är inte så mycket att titta på det där, men det är också en fruktansvärt ovanlig bil. Det är faktiskt en 49 Buick Roadmaster Woody. Mm. Det är ju absoluta top of the line köret, om man säger så. Det här är ett totalobjekt. Är du händig med trä? Nej, inte så. Jag föredrar plåt, om vi säger så. Ja. Men den är så jävla ball egentligen. Här pratar vi barnfind. Och det roliga är att den här bilen var jag erbjuden att köpa ifrån Kalifornien för 20 år sedan. Då stod den ute i öken, totalt sönderskjuten. Sen var det någon svensk som köpte den lik förbannat. Så den hamnade alltså bara 5 kilometer härifrån. Kan du fatta? Det här är enda som är utanför Amerikas gränser. Det finns 14 kvar, tror jag, utav den här bilen. Så lite pyssel är det ju. Men vem fan har bråttom? Nej, jag tänkte fråga hur gammal tänker du bli? 320 är jag räknar med, men det börjar kännas som inte det kommer funka. Det börjar bli tufft. Finns det ju hopp om mänskligheten att den ska kunna bli ordentligt gammal. Jag har hört att världens första 200-åring redan ska vara född. Åh, Ja. det Så förvånar mig. det... Mm. Men det här kan inte vara någon Buick. Fan, de sa att det var det. De sa att det var det. Ja. Ja. Jag sa nej, det här är en Corvette, sa jag. Men, nej, det är en Buick, sa de. Jag tycker det liknar en Corvette, ja. Jo, absolut. Men hur har det här gått till liksom? Det vet man inte. Det står Opel där bak. Gör det? Det står Opel där Ja, bak. det gör det fan i mig. Och visst var det väl så att Opel såldes som Buick i USA? De här sålde nog mera i USA än i Tyskland, tror jag. Det importeras väldigt mycket sådana här tillbaka hit. Den är helt komplett. Inklusive matching motor och låda och allting. Jag har säkert haft 60-70 Oplar också i mina dagar. Men aldrig någonting sånt här. Så jag tänkte det kan väl vara kul då, en stund. Och den är så dålig så man har liksom inte dåligt samvete att den står så här heller. Det kan inte bli så jävla mycket sämre. Det finns ju någon som kallar sig för bilhandlare och museihandlare och vad fan han är för någonting. Ivan eller vad han kallar sig för. Ägde ju den här bilen på 70-talet. Eller ja, den stod väl skriven på hans fru. Och så krockade de något fruktansvärt och påkörda bakifrån. Och hittade ingen Buick-kaross. Men på Osbyskroten där hittade de en Olds 442. Så halva bilen är Buick och halva är Oldsmobil. En clone. Ursprunget är dock en 70 GS 455. Dessutom är det en sällsynt grej, för det är en utav 11 byggda i den kombinationen. Den hade en speciallack. Så det är lite synd, va, men shit happens. Det var någon som tyckte att jag skulle ha den där också. Så Var det din fru? Nej, står inte i finhallen om vi säger. Där står det i fulhallen.
Här kan man nog bli lite fundersam när man tittar in. Pang. Här har vi också en brokig samling. Det är någon som har fuskbygge där så det är inte dörrarna hålls öppna. Svensksåld 1969, Macketta. 7000 mil. Matching numbers. Kan du lyfta på huven på den här? Jag vet inte, den får du. Får du utslag? Flyger inte de hoppas sig själva bara man kommer nära. Nej, jag kommer inte ihåg hur man öppnar den här, man ska vara riktigt ärlig. Så där kanske. Så där kanske. Det är ju bara en liten 351. Är det de här som heter Cleveland? Nej, den här heter Windsor. Den heter Windsor. Det är samma siffror. Ja. En kamrat har ägt den där i 30-35 år och ville att vi skulle ha den där, så vart det så också. Man är för snäll. Ja, bra kompisar. Ja. I nästa avsnitt. Här glömde vi en också förresten. Så den här bilen var specialbeställd som en demobil. Och kördes alltså 300 mil av försäljningschefen på Buick i Sverige. Kommer nu, hur fan lyckades med? Ja, vi tog en bit av väggen så. Då har du ju alltså en liten originalbit av Nationalmuseet. Jajamän, jajamän.